Filmar du nu? Två dagar kvar till MIF går in i elden i Söderettan. Rosengård borta. Och jag tänkte vi skulle presentera som vi gjorde med Real Boren häromdagen. Här är spelarna som ska försvara MIFs färger i 2011. Tobias Hedberg, mittfält. Check yellow, mittfält. David Simbo. Defender. Defender. Alltså Kamara midfield. Daniel Lundqvist yttermitt. Martin Axén anfallare. Arsim Garcia anfallare. Viktor Fredriksson centralt mittfält. Rickard Lehmann Götberg målvakt. Patrik Hjulman mittback. Alexander Magnusson glad. Ja, jag vet inte själv vad jag spelar men mittfält back. Daniel Dahlqvist kantlappare. Jonathan Alin, vänsterback, vänsterytter, in mittfältare. Martin Ekström, mittback. Gustav Hedman, vänsterback. Erik Johansson, forward. Johannes Thai, yttermittfältare. Renato Rako, yttermittfältare. Pierre Johansson, mittfältare. Rocky Balboa. Liridan Silka, mittfältare. Julius, vänsterytter. Och så sista. Robin Bornhoff, högermittfältare. Ja Robin, har vi sett truppen här, vad tror du, är ett lag för botten, mitten eller toppen? Nej, så vi har ju sagt från början att vi ska gå in och köra våra spel. Och sen så vet jag att det är en tuff serie och alla lag är jämna, men vi ska göra vårt bästa. Vi vill ju vara med och slåss. Alltså. Det känns som ni är ett väldigt ungt lag, ni är inte så många etablerade spelare. Nej, vi är ganska orutinerade, men det är kul. De har ju gjort en satsning här och vi hoppas ju få lite stabilitet i laget. Sen har vi några rutinerade killar också som har varit med förut, så det kan bli en bra blandning. Så vi hoppas på det bästa på lördag. Vad är den styrka i spelet tycker du? Alltså, som det har varit nu på försäsongen så... Ja, mot Åtby var vi helt sönderspelare då, men mot forward så tyckte jag vi ägde matchen hela tiden och vi ville ha bollen och försöka spela bra fotboll, och det är det vi ska göra tycker jag, för när vi börjar slå långa bollar så är vi inte lika bra, så vi ska försöka och lira runt och få ett skönt spel och vinna matcherna. Startelvan då, det känns som, jag försökte spekulera lite i vilken elva ni skulle kunna ha, men det känns som det är öppet på väldigt många positioner. Sådär. Det är nog väldigt öppet, det är nog... Har ni fått reda på laget? Eller? Nej, har inte fått. Ska ni få den nu på maten inte efter? Inte en aning faktiskt. Jag har inte varit i maj förut på seriematchen. Men träningsmatcher så har de inte sagt laget. Det har varit innan match. Så får vi se vad de säger. Jag tycker personligen det är skönt att få reda på så man kan liksom tagga till det lilla extra och veta att man nu jävlar. Liksom. Du lär vara med i truppen i alla fall. Sen vet du inte om du startar eller? Nej, det vet man aldrig. Ja. Björn har väl fingertoppkänslan nu kvar sista som... Ja. Så det får vi se vad som händer, vad det blir för lag. Hoppas det. Ja, men lycka till, vi lär synas vidare. Perfekt, tack så mycket. Ha det bra. Ja, detsamma.